ser jättefint ut, men tyvärr är det oerhört mycket skit i vattnet, så att ska fiska en bit på sträckan här och se hur det går, men jag tror inte det går, alltså det är skit i nästan vart kast. Ålgräs, men det är synd, för det är grumsigt i vattnet och det är fin rörelse. Men det är ju alltid en chansning efter det har blåst, alltså om det är för mycket skit som har kommit in. Och tyvärr så är det mycket av det här ålgräset här, det ligger i stora sjok. Så att det är synd. Och det går nog inte att fortsätta och fiska här. Det ser jättebra ut i övrigt. Jag vet inte om det syns i filmen, men såklart, det är ju ingen garanti att det ser bra ut, men det känns rätt, förutom skiterna. Jävla tur så släpper det här borta. Grundar då upp här. Babe. Just här är inte så jävla mycket, men och där var det gräs igen. Mög. Mög. Och mög. Och mög. Hörde ni smällen? Men jag så fick flugan i nacken. Vinden är lurig. Sen är det som att fiska med flugan. Man samlar ju upp gräset längs med linan, va? Sen rullar den längs, glider längs ut med tafsen. Mög. Mega mög. Prova att lägga lite kortare kast. Där sett! Nej, fisk inne. Det gäller bara om att få som sagt linan roken fri från skit. Så ja. Yeah. Det är ingen stor fisk detta, men det är trevlig liten blänkare. Oj! Det är lite kul ändå att det går bra när man lyckas få flugan ren. Så det visar sig att jag hade rätt, fisk inne. Och den här omöborst-varianten. Oj!
Vi har inte originalet lösligt, jag har inte tagit in linan på rulle, så jag vill inte... Helst inte att vi ska... Så. Så. Slita sig loss. Ajo. Sabban är väl hela flugan nästan. Ja. Det får man leva med.